Därför avstår kammaren således bifallet utskottets förslag till beslut. Och då övergår vi till socialutskottets betänkande nummer 5, övervägande av vårdnadsöverflyttning, revidering av vårdplan för placerade barn och särskilda lämplighetskrav för offentliga biträden. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, lagförslagen. Här är endast yrkas bifall till utskottets förslag till beslut. Bifalls detta? Svaret är ja. Punkt 2, tidpunkten för övervägande av ansökan om vårdnadsöverflyttning. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Kristina Nilsson med flera SVMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner att kammaren bifallet utskottet. Men Mats Viking, Socialdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till socialutskottets förslag i betänkande 5.2. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Kristina Nilsson med flera SVMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Omröstningen är avslutad. Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 32 ja-röster, 23 nej-röster. Kammaren således bifall till utskottets förslag till beslut. Punkt 3. Övervägande av vården. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 2 av Kristina Nilsson med flera SVMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren bifallet utskottet, men Mats Vikings Socialdemokraterna begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Kristina Nilsson med flera SVMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen utfallet med 32 ja-röster, 23 nej-röster. Kammaren således bifallet utskottets förslag till beslut. Punkt 4. Utvärdering av de särskilda lämplighetskraven för offentliga biträden. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 3 av Kristina Nilsson med flera SVMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3. Jag finner att kammaren bifallet utskottet. Men Mats Viking, Socialdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Röstar nej för bifall till reservation 3 av Kristina Nilsson med flera SVMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 32 ja-röster, 22.